Dickinson. Åh, titta där! Folin! Och Enroth räddar! Läge. Det är en omställning. Ranta med den här möjligheten. Åh, han gör mål! Det är ett mål! Modo, vilket fint avslut! Woods upp till Bernhardt. Kommer skott. Returen! Och det är mål! Och det är Mikkel Ågård. Det är Mikkel Ågård som gör målet. Vem annars? Läckermäki på andra sidan. Björnen framför målet. Läckermäki! Och Eriksson Ek hinner dit. Och returen! Det är mål! Örebro får utdelning i powerplay. Och titta här. Dickinson fri i mål! Och där är det 3-1. Josh Dickinson ökar på. Leino vinner den till Läckermäki. Holm. Skottet, styrning, Leino och retur, avgörningen! Det var! Ludvig Larsson, Emil Larsson, han får två möjligheter och gör mål! Det är kvitterat! Ranta med sin första straff den här säsongen. Och andra för Modo. Oh, kyligt! Tjusigt, Läckermäki. Kan inte överlista! Eriksson Ek och Modo vinner efter straffar.